Ja, hej och välkomna hit då till .se och det här seminariet om en ny e-legitimation. Jag heter Lennart Bonnevier, jobbar här på .se, bland annat som ansvarig för vår utgivning av internetguider. Och en av orsakerna till att vi har seminariet idag är naturligtvis att vi vill just precis diskutera det förslag till ny e-legitimation som har lagts. Men vi vill också passa på att lansera en nyutgiven internetguide, igenkänd och identifierad, som behandlar just e-legitimationer och vad det innebär att ha en identitet på nätet. Moderator för dagens seminarium och han som kommer få göra most of the talking är Anders Toresson som har skrivit just den här boken. Ni som till händelsevis ser det här på nätet kan ladda ner boken från is.se. Ni som är här kan till och med ta med ett eget exemplar. Den ligger på bordet där. Två praktiska saker bara. Det ena är att vi kommer, eftersom vi livesänder, vi har även ett Twitterflöde och det står en hashtag där på tavlan. E-legg 22 februari, sorry, 22 feb. Så att ni som, om internetpubliken, ni är välkomna att skicka in frågor den vägen. Ska vi göra vårt bästa för att få fram dem till panelen på slutet. Och det andra är för som sitter här i lokalen, vi har ett trådlöst gästnät. Lösenordet står också på tavlan där. Och det är ni välkomna att använda. Och därmed tror jag att jag är klar. Jag lämnar över ordet till Anders. Tack. Tack så mycket. Ett av problemen på nätet var länge att det saknades någon som Lennart. En tredje part, en betrodd tredje part som kan identifiera, intyga någons identitet. I den fysiska världen så kan vi göra det på det sättet som Lennart precis gjorde, att någon vi litar på säger vem någon är. Men det räcker inte alltid. Ibland så behövs det mer avancerade grejer, som ett körkort till exempel, om vi ska intyga hur gamla vi är på Systembolaget eller när vi gör ett bankärende. Online på nätet så finns samma behov. Ibland kan det räcka med ett vanligt användarnamn och ett lösenord. Men för mer avancerade tjänster så måste vi återigen ha en tredje part som identifierar någon. I Sverige har vi löst det här sedan ett par år tillbaka med hjälp av den så kallade e-legitimationen, som bland annat utfärdas av bankerna i form av bank-ID. Där då bankerna blir den betrodda parten som bekräftar att jag är Anders Toresson när jag ska göra ett ärende hos Skatteverket eller Försäkringskassan. Men det ramavtal som de offentliga myndigheterna använder när de skaffar den här tekniken löper ut vid halvårsskiftet nästa år. Och samtidigt som man bestämt sig för att se över den teknik som används och konstaterat att det finns vissa brister med den. Man tror bland annat att en mer sammanhållen infrastruktur för den offentliga sektorn skulle kunna innebära fler kreativa tjänster kommer fram. Så därför, den 1 januari i år, så startade en ny myndighet sin verksamhet, den så kallade e-legitimationsnämnden, där Eva Ekenberg är kansliansvarig. Hon ska prata mer om myndigheten och dess uppdrag. Vi ska också få lyssna på Per Karlsson från Bankföreningen som ska prata om bankernas roll i det här. Och Mikael Skogström från Heimo Group ska prata om verksamhetsnytta i privat sektor. För även om det är så att myndighetens uppdrag i första hand handlar om offentlig verksamhet, så finns det också ett tydligt uppdrag att verka för att en motsvarande infrastruktur kommer på plats för det privata näringslivet. Men allra först ska vi lyssna på Fredrik Ljunggren på Kirai, som har varit inblandad i arbetet så här långt och är det fortsättningsvis också. Och han ska prata om vilka problem som finns idag och hur man tänker lösa dem i framtiden. Så Fredrik, varsågod, där gjorde du entré. Jag väntar tills. Jag väntar på mig. Hur då? Ja, lite högt kanske. Nu då? Ja, dra ner. Härligt. Så, med den introduktionen, den rundgången, så får jag tacka för ordet, Anders. Jag ska börja med att trassla till en liten jättekort presentation som jag har också. Så. Jo, jag heter Fredrik Ljunggren och har alltså varit med i den här utredningen som tillsattes för att titta på hur en ny modell för e-legitimationer skulle kunna fungera.
och hur den här nämnden skulle kunna arbeta med det. Det är ju så att vi har egentligen i det här landet dagens system för e-legitimation har varit en egentligen världsunik framgångssaga. Vi har 3,5 miljoner svenskar som någon gång har använt en e-legitimation. Och ja, som ni vet är en betydande del av befolkningen. Det finns ingen motsvarighet riktigt utomlands vad det gäller den upptagningen. Dagens lösning för e-legitimationer har tjänat det här landet väldigt väl. De har förmodligen räddat skinnet på många handläggare på Försäkringskassan och Skatteverket i det här laget. Och staten har ju kunnat räkna hem de här kostnaderna för det här systemet flera gånger om. Så det är ju faktiskt ett arv som vi har som är väl värt att notera att det här är någonting som vi måste förvalta och ta tillvara i nästkommande generation av e-legitimationer. Men lösningen har också brister, som Anders var inne på. En snabb titt, det finns en webbsida som heter elegitimation.se. Tittar man på den och räknar bort den offentliga sektorn och finans, bank och finans, så finns egentligen bara en liten handfull av tjänster som använder elegitimation idag inom näringslivet. Jag tror man vet att det bokstavligen finns tusentals tjänster som skulle kunna använda säker identifiering om det bara var tillgängligt för dem på rätt sätt. Att detta då inte händer, det finns en e-legitimationslösning men den används inte i den utsträckning riktigt som man skulle önska, har att göra med att det är dyra integrations- och licenskostnader. Att börja använda e-legitimation i en tjänst handlar om flera hundratusen egentligen för att komma igång med det. Det finns ett motstånd i att sluta avtal med dagens utgivare. Det är flera olika avtal som ska underhållas, man ska få fram förhandla priser och man har även tillämpat ganska konservativa affärsmodeller hittills. Så att det här, internetekonomin är liksom lite svår att få att snurra på dagens e-legitimationer. Ur användarnas synvinkel har det inte heller varit helt optimalt kanske i alla lägen. När man väl drar fram sin e-legitimation och ska deklarera så kanske den har gått ut och då får man gå till sin bank, rycka fram bankdosan, logga in där. Visar sig att man måste uppgradera programvaran. Och så funkar inte programvara med den versionen man hade i operativsystemet och så blir det trassel. Det är typiskt sådana invändningar som man har gjort då. Och det är ju så pass smärtsamt. Om man bara använder sin e-legitimation en gång om året så åker man ju på det här då. Och det är en relativt stor andel ändå som faktiskt gör detta. Och varför måste det då vara så krångligt? Varför kunde man till exempel inte använda den här bankdosan med en gång? Varför var man tvungen att gå omvägen runt det här certifikaten och programvaran och allt sånt där? Och svaret på det är ju att det behöver det kanske inte. Det kanske går att göra väsentligt enklare det här. Och mycket av det här trasslet egentligen som man ser bottnar i ett, ska vi säga så här med lite facit i hand, ett relativt olyckligt EU-direktiv från 1999 som sedermera blev signaturlagen i det här landet. Det bygger på att alla medborgare och tjänster och så vidare vistas i en och samma så kallad PKI, engelskt uttryck för Public Key Infrastructure. En sån lösning kräver att man i praktiken standardiserar allting från plastbiten till chippen till de här certifikaten som ligger där på, kortläsare, programvara. Alla e-tjänster ska fungera på samma sätt och utgivningen får fungera på samma sätt. Den här processen är dyrt, det är komplicerat, det är svårt att använda. Man använder den här typen av klassiska e-legitimationer så finns det några personuppgifter. Själva e-legitimationen är bärare av alla dina personuppgifter. Varje gång du använder den så sprids de här på ett, ska vi säga, någorlunda okontrollerat sätt. Då. Och de e-legitimationer vi ser idag är lite grann en nödvariant på temat med PKI. Man har tagit genvägar i form att man har mjuka certifikat, man har mellanprogramvaror som gör en del saker då man, för att få de här affärsmodellerna att gå ihop, att man faktiskt kan ta betalt för användningen, så har man då stängt PKIn som det kallas, det vill säga att man måste ha avtal med utfärdarna för att kunna använda det och så vidare. Så det var inte riktigt så det var tänkt. Och därför så, bland annat därför skulle jag säga, det finns andra anledningar som säkert Eva kommer in på här, som man faktiskt inledde det här arbetet med att utarbeta en ny variant av e-legitimation. Och mina käpphästar när jag har varit med i det här arbetet har varit 5 stycken hörnstenar som jag har ansett behöver vara med för att man ska lyckas med en framtida e-legitimation.
Och de har varit att det ska vara baserat på öppna standarder. Det ska ge ett fullgott persondataskydd. Det ska vara teknikneutralt. Det ska vara tillräckligt kostnadseffektivt och det ska vara tillgängligt för alla delar i samhället. De här käpphästarna gick ganska bra ihop med det kommittédirektiv vi fick, så att ingenting som man egentligen behöver tumma på, samtidigt som det inte är något särskilt kontroversiellt här heller. För att kunna uppnå de här sakerna så har vi i utredningen föreslagit att vi går mot en så kallad federativ modell. Så istället för att man standardiserar och pekar ut hur själva e-legitimationshandlingen ska se ut, så talar man om hur parterna i en sån här lösning ska kunna kommunicera och vilka säkerhetskrav som gäller för utfärdandet och användandet av e-legitimation. Den standarden vi pekar på här är det som kallas för SAML 2. Börjar nästan bli ett buzzword i den här branschen. Och det är alltså den öppna standarden som vi pekar på som alla kan använda. Och det betyder att SAML 2-standarden innebär att istället för att jag tar min e-legitimationshandling och visar direkt för tjänsten och visar upp vem jag är, så går jag till min utgivare av e-legitimationen som i sin tur bakar ett så kallat elektroniskt intyg som då innehåller den här informationen som jag behöver för tjänsten. Så det finns ett mellansteg här då. Och de här elektroniska intygen är alltså standardiserade för hela federationen. Att man inte behöver, att e-tjänsterna inte behöver integrera mot varje typ av e-legitimation gör att det blir enkelt och billigt att integrera. De här programvarorna finns i en uppsjö, det finns open source, man kan plocka kod och integrera själv. Det blir en helt annan sak än att integrera mot de tre lösningar som finns idag. Det här identitetsintyget som jag pratade om, det för varje tjänst som man ska logga in så tillverkas ett sånt här intyg. Det här är ingenting som användaren egentligen märker, men det finns en viktig sak. Och det är det att när man loggar in så finns möjligheten här att tala om vilka uppgifter som vidarebefordras till e-tjänsten. Så om du loggar in på Skatteverkets hemsida så vill de till någon tjänst där, så vill de förmodligen veta ditt personnummer, för det är liksom ditt kundnummer hos staten. Men i andra sammanhang där du kanske, inte vet jag, handlar böcker eller vad det nu må vara, så kanske man bara behöver ha reda på en adress dit man ska skicka varorna. Eller de kanske överhuvudtaget inte behöver veta om vem det är som faktiskt loggar in där, bara att det är samma som det var sist. Det vill säga man är helt anonym mot tjänsten. Det kallar vi för pseudonymitet, att man på ett starkt sätt kan veta att det är samma användare som återkommer gång på gång. Och ett trick med det här, det blir ju det att det blir väldigt svårt för någon enstaka part att följa alla användares rörligheter i det här systemet. Vilket också ger det här persondataskyddet. I samband med att man får reda på vilka uppgifter som släpps så har man också möjlighet att avbryta. Och man kan dessutom ge information om på vilket sätt man tänker använda de här uppgifterna. Och det är också ett sätt då att uppfylla reglerna i personuppgiftslagen. Det ska vara teknikneutralt. De här elektroniska intygen gör som sagt att man inte behöver integrera mot varje enskild typ av e-legitimation. Det gör också att vi kan e-legitimationshandlingen kan utformas på precis vilket sätt som helst. Allt vi kan tänka på idag och imorgon, din bankdosa, dagens e-legitimationer eller vad det nu må vara, går att använda den här lösningen. Vi har också i vårt förslag utarbetat ett förslag till regelverk för svensk e-legitimation. Det här är alltså det som kallas för federationspolicyn, det vill säga vad är det för säkerhetskrav som gäller? Hur ska den här e-legitimationen ges ut och hur får den användas? Genom att man sätter ett sånt här regelverk och man etablerar en tillit till svensk e-legitimation gör att den här enklare integrationen och den större spridningen ger en större kostnadseffektivitet och därför kan
användas av hela samhället i olika sammanhang. Mm. Utredningens förslag öppnar också för att det ska finnas flera olika säkerhetsnivåer i den här lösningen. Svensk elexpansion definieras som säkerhetsnivå 3 i detta, och det är egentligen en motsvarande nivå som vi har idag. Den är något förstärkt på vissa punkter, men i all väsentlighet så är det motsvarande det vi har idag. I den högre nivån finns utrymme för att använda tjänstelegitimation. Åh, tack så mycket. I den högre nivån finns utrymme för att använda till exempel polisens eller försvarsanställdas tjänstekort. Sådant där den bakomliggande fysiska identiteten har varierat på ett mycket starkt sätt. Man har gjort bakgrundskontroll. Man har gjort slagningar person, säkerhetskontroll med, i alla fall. I den lägre nivån öppnar vi för att man ska kunna ge ut elektronikationer i form av ungefär så som man ger ut kreditkort idag. Genom ett förfarande med post där man skickar PIN-kod och kreditkort på olika vägar och olika tidpunkter. Det skulle kunna göra att man kan ge ut elektronikationer billigare till en något lägre säkerhetsnivå, men ändå uppnå någonting som är nästan lika starkt som idag, skulle jag påstå. Därmed tänkte inte jag prata så mycket mer om det, utan det här förslaget som vi har gjort ligger alltså på elektronikationsnämndens bord för Eva att gräva vidare i och se hur vi kan implementera detta. Det är en digel lunta. Jag räknar inte med att någon av er egentligen plockar upp den här och läser den perm till perm, utan man får leta lite grann efter sina egna områden som man är intresserad av och ser det mer som ett referensverk, kan man väl säga. Det återstår en hel del arbete att göra kring hur affärsmodeller, den juridiska regleringen runt de här, och man bryter även ny mark i form att man avser att använda någonting som kallas för ett valfrihetssystem enligt lagen om valfrihetssystem, som innebär att affärsmodellen kontrolleras genom att det är användaren som väljer vilken utfärdare man ska ha, och därmed går ersättningen den vägen. Jag hoppas och tror att det förslaget som ligger på bordet, med allt eftersom det förfinas och vidarearbetas, att det faktiskt kan bli verklighet och uppfylla de här 5 käpphästarna. Och med det så lämnar jag över till nästa. Tackar vi Fredrik för det. Och Eva, då får du berätta lite grann mer om myndighetens verksamhet och varför den finns. Varför inte rundgång? Men det hörs ingenting. Du får slå på den grejen. Ja, jag tror alla hör mig i alla fall, men det kanske ingenting i... Ja, ska jag bara prata om mig själv? Eller vad? Ja, nu hörs det lite, va? Ja, okej. Okay. Då ska jag försöka sätta in det här e-legitimationsnämnden och den här utredningen som Fredrik pratade om i ett sammanhang. Ska försöka göra det. Det var ju så att förra året i juni så bestämde sig då regeringen för att inrätta e-legitimationsnämnden. De gav en särskild utredare i uppdrag att förbereda nämndens inrättande. Ordförande blev Stig Jönsson, som är GD för Lantmäteriet. Och det var ju inte så att de en vacker dag då regeringen kom på att nu ska vara en e-legitimationsnämnd och inrätta en ny myndighet, för e-legitimationsnämnden är en statlig myndighet, en oberoende statlig myndighet. Utan det har ju föregått naturligtvis av en mängd olika utredningar. Verva, när de lämnar ifrån sig en utredning i samband med att Verva lades ner. Den utredningen pekar rätt mycket på ungefär samma förslag som den här nuvarande utredningen har kommit fram till.
Så då när Verva lades ner så började man redan titta på en sån här federativ lösning, om det skulle kunna vara en möjlighet för det offentliga att jobba vidare för då. Riksrevisionen har också studerat det här området med e-legitimationer. De tittade på hur riksdagens intentioner på det här området har uppfyllts med nuvarande system. De har tittat på de legala aspekterna, hur rättssäkert är befintligt system, hur tillgängligt är befintligt system. Och ett antal andra områden har de också då tittat på, teknikneutraliteten och användarvänligheten tror jag också var, hur spritt det var det här systemet då. Och de kommer fram till att ja, men det har varit bra fast det finns brister i systemet. Parallellt med att Riksrevisionen gjorde sin utredning eller granskning som de gör, så kom e-delegationen, nyinrättade e-delegationen som är tillsatt av regeringen, också gjorde de en utredning och tittade på hela e-förvaltningsområdet, men en del i den utredningen berör också e-legitimationen. Rätt stort, en stor del av den rapporten är egentligen ett helt kapitel fick e-legitimationer. Och det visar man också på att utvecklingen kanske, man ska ta fasta på det som vi har idag, men att utveckla det vidare då för att uppnå de här olika målen med att vara teknikneutralt, det ska vara lättanvänt, det ska naturligtvis vara rättssäkert. Och då visar man, pekar man återigen på en sån här federativ modell för e-legitimationer. Men man pekar också på att det offentliga behöver ha någon samordnad myndighet som kan vara kravställare för det offentliga, en gemensam kravställare, och som också får till uppgift att se till att tjänster finns på marknaden. I botten på allting det här ligger att regering och riksdag uttalat att det är marknadskrafter som ska tillhandahålla tjänsterna. Det är ingenting som staten ska ta fram själva om det inte uppenbarligen behövs. Så det har ju liksom legat som en grund i det här ända från start. Utredningen påbörjades då 2010, juni 2010, och det var ju för att förbereda här med e-legitimationsnämndens inrättande. Sen har ju då utredningen också tagit fram ett förslag, precis som Fredrik beskrev här, ett förslag på hur, vad som kan komma, hur ska vi utveckla det här vidare. Och det är det då som finns i den här tjocka luntan, och den är rätt så, som Fredrik sa också, rätt så mastig att läsa. Och det kan vara svårt att alltid navigera i den här utredningen då. Den lämnades över till regeringen i december, till Anna-Karin Hatt som är vår IT-minister. Hon har tagit sig an det här området nu då. Och nämnden bildades första i första. Nämnden ligger organisatoriskt i Skatteverket. Skatteverket är värdmyndighet till e-legitimationsnämnden. Men det innebär inte att Skatteverket har någon påverkan på nämnden. E-legitimationsnämnden är en helt fristående myndighet, fattar sina egna beslut. Vi lånar lite lokaler och lite administrativt stöd från Skatteverket, men i övrigt är vi helt fristående. Vi köper av dem, så vi betalar för oss. Men nämnden består då av max 7 ledamöter, i dagsläget är det 6 ledamöter. Det är både ifrån kommunal landstingsnivå och statlig, och sen sitter även VD för Bankföreningen som ledamot i nämnden. Det är de då som har att besluta om nämndens verksamhet och vad vi ska göra framöver här. Men de har ju andra uppgifter, så nämnden träffas en gång i månaden nu framöver för att ta olika typer av inriktningsbeslut. Jag jobbar då som kansliansvarig och ska bygga upp det lilla kansliet som ska finnas. Det ska inte vara allt för stort. Vi har ju en budget att hålla oss till.
och som stöd då för nämnden. Det är ett gediget arbete som har gjorts i och med utredningen, men det är en stor utmaning nu att ta vidare utredningen slutade och gå framåt. Ett problem är ju också som har nämnts då, då att vid halvårsskiftet så går det befintliga ramavtalet ut och då står det offentliga utan någon avtal att avropa från. Alla statliga och ja, alla som ingår i det här ramavtalet har naturligtvis möjlighet att avropa från avtalet innan det går ut och sen låta det leva vidare då upp till 4 år. Men de som kommer på framåt september nästa år har ingen möjlighet att avropa då. Så det är ett vakuum då för det statliga eller det offentliga. Så att det här är ett gemensamt ansvar för hela offentliga sektorn att ta till sig utredningen och komma med konkreta förslag hur vi ska gå framåt. Vad ska göras av det som utredningen har föreslagit? Och vad ska vi skruva lite på då, då? Så det är ett gemensamt ansvar tycker jag när det gäller både kommunalt landsting och statliga myndigheter att komma fram till något bra i det här. Då ska jag säga lite om den här utredningen också. Det nämndes här att den ligger på vårat bord, e-legitimationsnämndens bord. Ja, det gör den. Vi studerar den. Vi tittar på, vi försöker vara ute och informera om vad den säger. Vi försöker förankra. Vi försöker fånga upp synpunkter, vi vet att det finns synpunkter på utredningen. Försöker fördjupa analyser som behöver göras. Och ha dialog med alla aktörer och intressenter i det här. Men det är regeringens utredning och det är Näringsdepartementet som har skickat ut den här utredningen på remiss. Till en mängd remissinstanser, jag tror de flesta som sitter här har fått den på remiss. Och remissvaren ska vara inne 26 april. I alla fall i slutet av april. Jag tror att det är 26 april. Precis efter påsk. Och egentligen är det ju då först när remissvaren kommer in som det hela formas. Och sen är det så också att, som nämndes, det här med valfrihetssystemet. Man föreslår då att för att få ordning på det här med att få flera utfärdare. Det har inte varit något problem tidigare egentligen utifrån ett upphandlingsperspektiv att ha flera utfärdare. Men i och med att lagen om offentlig upphandling har ändrats så kommer vi inte kunna göra på samma sätt som tidigare. Utan då har man nu föreslagit att en ny lag tas in som gör det möjligt för e-legitimationsnämnden att ha ett valfrihetssystem när det gäller e-legitimationer för den offentliga sektorn och då skulle det vara möjligt att ha flera utfärdare. Och en lag stiftar ju riksdagen och det gör ju inte varken regeringen eller e-legitimationsnämnden och då måste det ju till en proposition också i det här då. Så tanken är remissvaren in, skriva en proposition som ska läggas till riksdagen som har sina tidplaner och så vidare och det är först när egentligen riksdagen har sagt sitt som vi också vet i den sammanhanget hur det här går. Då. Så det är mycket som ska klaffa. Och som jag sa förut då är det här en stor utmaning för att få ihop det här. Och inte minst då när det gäller övergångsplanen, övergångsproblematiken i det här. Att hur ska vi gå från det som vi har nu till där vi måste göra någonting. Och hur tar vi den? Tar vi steget över till det nya. Jag vill oftast inte säga att det är helt nytt. Det är en utveckling från det gamla. Vi vidareutvecklar det här. Men vi måste ha en plan för det här. Då. Så att det är en stor utmaning för det offentliga. Och inte bara e-legitimationsnämnden skulle jag vilja säga. Och jag tycker det är viktigt då, vill jag sluta med, att det finns synpunkter på förslaget. Det vet vi. Jag uppmanar alla som tänker lämna in remissvar att komma med konstruktiva förslag på hur vi ska komma framåt i det här. Då. Det är lätt att kritisera men vi måste faktiskt komma framåt i det här också. Så konstruktiva förslag ser vi fram emot. Så då skulle jag lämna över till någon tror jag. Ja. Tack så mycket Eva. Då är det Per från Bankföreningen. Varsågod.
Ska vi se, hörs det nu? Mm. Då pratar jag lite grann, se om det hörs. Hörs det nu? Det hörs. Okej. Tack för det. Per Karlsson heter jag, arbetar till vardags som sakkunnig på Svenska Bankföreningen som är en branschorganisation för affärsbanker i Sverige. Jag har även ett förflutet på en av bankerna, nämligen Danske Bank, och var med där bland annat att införa BankID-tjänsten i internetbanken i den banken då när den tjänsten startade. Det är ju så att bankerna har alltid verkat i förtroendebranschen. Att korrekt kunna identifiera en kund, det är ju en grundförutsättning för att kunna tillhandahålla finansiella tjänster. Och när vi pratar om fysisk identifiering och elektronisk identifiering så är det så att bankerna har här en dubbel roll. Både som förlitande part men också som utfärdare. Och jag tänkte beröra båda dessa roller något här och sen så tänkte jag gå över till att ha några personliga reflektioner när det gäller de förslag då som utredningen lyfter fram. Om vi blickar bakåt så kan vi konstatera att bankerna har länge haft en nyckelroll när det gäller metoder för att identifiera kunder och utfärda ID-handlingar. Fortfarande idag så är det så att kontorsrörelsebankerna utfärdar varje år flera hundratusen ID-handlingar i form av CIS-certifierade ID-kort. Även om syftet när det gäller det då har varit och fortfarande är att då korrekt kunna identifiera en kund för att själv kunna inleda en affärsförbindelse med den kunden, så har ju detta också bidragit till att skapa en samhällsnytta. Andra organisationer och företag har kunnat dra nytta av att bankerna då har utfärdat den här typen av ID-handling. Finansiella tjänster över nätet är ju inte längre någon nymodighet. Vi har nu ungefär 15 års erfarenhet att möta kunderna genom internet och distribuera tjänster elektroniskt på ett säkert sätt. Svenska banker har varit duktiga på att utvärdera och använda olika lösningar och därför har vi erfarenheter av många olika tekniska lösningar på just elektronisk identifiering. Gemensamt för samtliga de här kan sägas vara att vi har aldrig nöjt oss med någonting mindre än det som brukar benämnas tvåfaktorlösningar, det vill säga någonting man vet och någonting man har. Och det här senare då kan ju vara ett certifikat eller en koddosa eller någon slags mobillösning eller någonting annat. Och det här har också visat sig vara förståndigt för att kunna minimera riskerna och undvika bedrägerier. Det finns såklart hotbilder mot alla olika lösningar som används, men vi kan i alla fall konstatera att vi har kunnat hålla angriparen på avstånd och förluster med anledning av internetbankrelaterade bedrägerier, de är i Sverige på en väldigt låg nivå. När offentlig sektor i början på 2000-talet behövde tillgång till en säker infrastruktur för elektronisk identifiering, då var det naturligt att man vände sig till bankerna som då kunde utfärda e-legitimationerna med en säker fysisk identifiering som grund. Och bankerna hade ju också tillgång till ett etablerat gränssnitt gentemot kunderna i form av internetbankerna där man också då kunde distribuera e-legitimationerna på ett väldigt smidigt sätt. Och det här visade sig och har ju visat sig fungera effektivt. Vi hörde här idag att det finns ju åtskilliga miljoner e-legitimationer som har distribuerats till allmänheten och bankernas kunder på det här sättet. Och sedan ett par år tillbaka så ser vi också hur användningen av de här e-legitimationerna just för finansiella tjänster har ökat dramatiskt. Vad jag förstår så står till exempel BankID nu i banksammanhang för mer än 80% av volymen. Men en viktig del i att tillhandahålla e-legitimationer är då att se till att innehavaren är säkert grundidentifierad. Här har vi ju till exempel Skatteverket med deras ID-kort för folkbokförda i Sverige. Vi har polisen med pass och det vi kallar för nationellt ID-kort. Vi har Transportstyrelsen med körkortet. Vi har bankerna som utfärdar CIS-certifierade ID-kort. Och så har vi dessutom en mängd organisationer och företag som utfärdar så kallade tjänstekort. Och alla dessa utfärdare baserar sin utgivning på regelverk som förvaltas av åtminstone delvis olika huvudmän.
Och jag tror att vi som har ett intresse av elektronisk identifiering ibland borde fundera lite mer på vad det är som reglerar den här viktiga delen i själva utfärdandeprocessen. Det är ju så att om en person har blivit innehavare av en elektronisk ID-handling så är man ju så att säga på insidan av systemet. Och då gäller det att hela den här förlitande kedjan är intakt. Idag så är det till exempel möjligt enligt föreskrifter från Finansinspektionen att inleda en affärsrelation med en bank med hjälp av en elektronisk ID-handling på distans. Vi har sett hur myndigheterna har tagit ett större ansvar när det gäller själva utfärdandeprocessen för fysiska ID-handlingar. Och med de förslag nu som vi ser i den här utredningen så kan vi väl förutspå en liknande utveckling just när det gäller elektroniska ID-handlingar. Och med det tänkte jag gå över då till några reflektioner just kring de förslag då som utredningen för fram. En väldigt viktig fråga i det här sammanhanget det är ju om det kommer bli lättare för förlitande parter, det vill säga leverantören av e-tjänster. Ja, möjligen kommer det uppfattas som en fördel för förlitande parter på den offentliga sidan att man då har en part att vända sig till för att sluta avtal. Den registerhållande myndigheten som tillhandahåller avtal och villkor och även viss utsträckning tekniskt stöd. Å andra sidan så finns det redan idag färdiga paket som gör att det är enkelt för en e-tjänsteleverantör att få tillgång till gränssnitt där man kan erbjuda kunderna då e-legitimationer från olika utfärdare. Vi får inte här glömma bort att den stora utmaningen ligger inte just i själva e-legitimationen utan det ligger egentligen i att se till att man har ett verksamhetsstöd som helt stöder just att tillhandahålla tjänster elektroniskt. Och då är visserligen e-legitimationen en viktig del, men ändå egentligen i sammanhanget en ganska liten del. På sikt kan vi nog förvänta oss att nämndens arbete ger en större enhetlighet och en harmonisering, men samtidigt som vi har hört också en valfrihet för användaren. Och det här är ju i så fall positivt för såväl e-tjänsteleverantörer som andra aktörer som finns med i den här infrastrukturen. Och en möjlighet att just kunna hantera identitetsintyg, det ger en större flexibilitet på sikt. Men det kräver ju också initialt anpassningar hos de som redan har etablerade tjänster. En annan intressant fråga är ju då om det blir bättre för användaren. Ja, ökad valfrihet är säkert positivt och kommer säkert efterfrågas. Samtidigt så är det ju så att användare vill kunna använda samma lösning för olika tjänster. Både tjänster från offentlig sektor och privat sektor. Och då gäller det att den här valfriheten inte inskränker på den möjligheten att kunna utnyttja infrastrukturen. Användaren vill såklart att det ska vara enkelt och bekvämt. Säkert, självklart, men det får närmast betraktas som en självklarhet i de här sammanhangen. Men om vi uppnår en större harmonisering på gränssnittssidan så kommer detta säkert uppfattas som en fördel. En annan väldigt viktig fråga i det här sammanhanget är just möjlighet till signering. Och där finns det en del förslag i utredningen som är intressanta men som ännu inte har landat. Vi vet att dagens lösning erbjuder både möjlighet till identifiering och elektronisk underskrift. Och det är väl en självklarhet för användaren att det i framtiden ska vara minst lika enkelt att skriva under elektroniskt som det är i dagens lösning. En annan intressant fråga här det är ju om det blir billigare. Och återigen så är det nog så att det svar vi får beror alldeles på vem vi frågar. Att gå över till en då ny ordning där man hanterar identitetsintyg istället för själva e-legitimationerna direkt, det kräver naturligtvis en del anpassningar, inte minst hos utfärdaren. Och kostnaden för dessa anpassningar är ju självklart då i dagsläget okänd. Även affärsmodellen är något oklar. Leverantörer och utfärdare har nog en del frågor kring möjligheten att få kostnadstäckning. Sen har jag redan varit inne på det är ju naturligtvis viktigt att de lösningar som etableras kan användas av både privata och offentliga aktörer för att vi ska kunna se en kostnadseffektivitet för samhället som helhet i den här infrastrukturen och alltså uppnå en slags maximal medborgarnytta i de här sammanhangen. Slutligen
eller en sista fråga i det här sammanhanget som jag tycker är intressant, och det är ju då om vi kommer få fler e-tjänster. Det är ju en förhoppning vi alla när. Och det tror jag väl att vi kommer få, men mer då i så fall som en oundgänglig del av den utveckling som hela tiden pågår, där alla eftersträvar att kunna erbjuda sina tjänster elektroniskt. Och jag har redan varit inne på det, e-legitimationen är kanske i det här sammanhanget inte det allra viktigaste, utan det är att man kan införa ett verksamhetsstöd för sina tjänster generellt. Men e-legitimationen är självklart en mycket viktig del i detta, en nödvändig del i det här. För att försöka avrunda det här då, när det gäller fysisk identifiering så har vi sett en utveckling där det offentliga tar ett större ansvar för infrastrukturen, och motsvarande utveckling när det gäller e-legitimationer är jag positiv till. Det finns fördelar med öppna och tydliga regelverk, en sammanhållen struktur, en typ av certifieringsförfarande kring det som kallas för svensk e-legitimation. Samtidigt så är jag lika övertygad om att en ordning där staten skulle ta ansvar för precis allt från ax till limpa, det skulle egentligen inte leda till någon större kostnadseffektivitet eller en mera spridd användning. Men just därför tycker jag också det är en fördel i att utredningens utgångspunkt och en utgångspunkt då för nämndens arbete, det är just att man ska bygga vidare på den lösning som då har visat sig vara framgångsrik under faktiskt snart 10 års tid. En federerad lösning för identitetsintyg är naturligtvis intressant i ett framtida perspektiv. Sedan måste både behoven när det gäller elektronisk identifiering och elektronisk underskrift tillgodoses i den lösningen, och både för den offentliga och den privata sektorns behov. Och vi står också inför en, vi kan kalla det för mobil tillgänglighetsrevolution för alla typer av e-tjänster. Och då måste vi se till att morgondagens e-legitimationer kan fungera i alla dessa olika sammanhang. Tack! Tack för det, Per och Mikael från Heimo Group. Välkommen! Tackar! Ja, det fungerar utan problem än så länge. Heimo Group är ett konsultföretag inom IT-säkerhet. Och IT-säkerhet för oss, det är åtkomst, behörighet och spårning eller spårbarhet. Det vill säga, är du den du utger dig för att vara? Vad får du lov att göra? Och gör du det, eller gör du en massa andra saker som du inte ska? Det finns mer material från oss ute i fönstret, så det är bara att ta efteråt om ni vill. Frågan är, ser vi någon nytta för privat sektor med det här? Är det så att man som företag eller internetshop behöver fundera över en e-legitimation? Det går ju bra med lösenord och användarnamn. Låt mig ta ett exempel. Jag var inblandad i ett projekt, ett internetapotek, och den stora funderingen var hur ska vi hantera receptbelagda läkemedel? Ja, vi vet ju att användaren är den hon utger sig för vara, för att det finns ett användarnamn, det finns ett lösenord, men det är inte säkert nog, för det går att stjäla de uppgifterna eller använda eller chansa på någon annans uppgifter. Så att vi fick lösa det åtminstone temporärt med att personen gör sin beställning och sen blir uppringd, och man kontrollerar den vägen att personen är den hon utger sig för att vara. Risken med det är ju att du som kund tycker att det här var för komplicerat. Jag handlar inte där, jag handlar någon annanstans, eller jag går och handlar hos ett fysiskt apotek. Hade man då haft en e-legitimation så hade man då kunnat bekräfta att jag är den jag säger att jag är, för jag har ett kort på det, eller vad det nu kan vara. Det är bara ett exempel. Ett annat exempel är till exempel om jag söker in på ett universitet eller på en utländsk skola eller en utländsk arbetsplats och vill bekräfta att mina betyg är de här handlingarna, de kommer från mig, och det är skolan som har utfärdat de betygen är korrekta. Då kan jag signera dem och skicka dem vidare via ett system för elektronisk legitimation.
Ett tredje exempel, det existerar redan. Det är en chatttjänst för tonåringar som då finns i Österrike, Island och i Slovakien. Och då vill man ju se till att de som är inne där faktiskt är behöriga för det, att de är i lämplig ålder, 13-17 år eller vad det kan vara, och att det inte är 35-åringar som är inne. Och det löser man med legitimationer redan idag. Ytterligare exempel, online-spel. Det är ju naturligtvis jättekul att spela så mycket man bara kan. Och det kanske inte dina föräldrar tycker att du ska ägna dig mer åt skolarbetet. Och då kan man ha en lösning där föräldrarna godkänner barnens spelande, till exempel. Eller om du nu hyr film och tittar på film via internet. Är det en åldersgräns på bio? Då kanske vore det naturligt att det var en åldersgräns även på en online-filmvisning. Och hur vet du att den personen som har loggat in verkligen har den åldern? Ja, det är ju e-legitimation är ett sätt, för kreditkorten avslöjar inte den informationen. Kreditkorten säger bara att du har rätt, eller du har möjlighet att betala. Du har det beloppet på ditt konto. Okej, vad är det som säger att allt det här ändå lockar? Att det här skulle kunna vara någonting att ta fasta på för att utveckla privata tjänster? Ja, det måste ju finnas någonting som driver affären. Det kan antingen vara att det utförs effektivare, det utförs billigare, eller att man kan göra saker som inte gick att göra förut. Och de här sakerna som inte gick att göra förut, låt mig ta en parallell. Ta internet, att du handlar på webben. Om man kokar ner det till dess minsta beståndsdel så är det egentligen postorderhandel. Och det har vi ju sedan tidigare. Ändå så fungerar det jättebra med online shopping. Det är väldigt populärt och låt oss kalla det postorderverksamheten växer. Och det visar ju på att ny teknik faktiskt kan öka användningen. Det behöver inte vara så att den ersätter någonting som fanns tidigare och att det som fanns tidigare var sämre. Men det kan ändå vara så att tillgängligheten ökar, dina möjligheter att titta på varan, att till exempel prova läsa boken eller lyssna på boken. Det fanns inte med den klassiska postorderkatalogen, men det går att göra på internet. Så att det finns en massa nya saker att göra som vi ännu inte ens vet vad det är. Och det tar bara ett sånt exempel som att jag är nere i Budapest och det är en väldigt vacker stad. Jag njuter av upplevelsen, men jag har epilepsi och handbagaget blev stulet. Där låg mina mediciner. Hur ska jag kunna visa att jag faktiskt är berättigad till att få de här medicinerna? Och vilka mediciner ska jag ha? Vilka ersättningsmediciner fungerar? Ja, då kan ju läkaren där nere gå in och se på mitt recept i det svenska läkemedelssystemet. Eller receptsystemet. Så att det finns möjligheter som vi som sagt inte har tänkt på än. Vi har sådana saker som hus. Om du köper en fastighet utomlands och du vill låna till den. Du behöver en lagfart. Mängder sådana saker. Att kunna lösa det på distans. Att inte behöva fundera över hur ska jag få de handlingarna. Hur ska de komma ner i tid. Och det är ju så att meningen med det här, avsikten med det här är ju att vi ska kunna röra oss mer inom EU, inom Europa. För att dels jobba, studera, resa, vad det nu kan vara. En sak som man då kanske ska fundera på också, kan det här kortet eller vad det nu är användas för någonting annat? Ja, alltså jobbar du på en arbetsplats idag så har du ju då ett passerkort förmodligen. Och då skulle det här kortet kunna användas för det. Jag är just nu på en arbetsplats som konsult och där har vi en skrivarlösning där man då ska dra ett kort för att få ut sin utskrift. Men det intressanta är att det kan vara vilket kort som helst. Jag kan dra mitt Friskis och Svettis-kort, det går jättebra. Och det är just för att man inte ska behöva göra ett nytt kort. Bara det har registrerats en gång så fungerar det perfekt.
Och samma sak skulle det vara med det här e-legitimationskortet eller chippet eller vad det nu är, att då skulle man kunna använda det för att komma in på sitt företag, logga in på datorn eller vad det nu är. Men det kräver ju förstås någon form av enhetlighet, för man kan ju inte ha hur många typer av kortläsare ute i samhället som helst, så att någon typ av enhetlighet. Så att det där med att det skulle vara helt fritt, det tror jag faktiskt kommer att bli ett problem om vi väljer en sån lösning, för att se bara till exempel på tekniker som har konkurrerat med varandra, som du har band av olika typer, VHS-band eller Betamax-band och liknande, att du har ju då, det blev en väldig konkurrens om vilken typ av teknik ska vinna, vilken ska bli ledande. Och så småningom blev det ju en teknik, och här kommer det väl bli kanske två tekniker. Det som man också kan tänka sig är förstås att det här skulle kunna bli en sorts betalningsmedel. Innan kreditkorten så fanns checkar och de var signerade. Och de var ett intyg på att du stod för det beloppet som stod på, att du kunde betala det och att en bank kunde lösa in det och ge dig den summan. Och redan idag har vi ju kreditkort. Varför skulle vi behöva detta? Varför skulle vi behöva e-legitimationer för det? Ja, en grej är ju naturligtvis att om vi nu har e-legitimationen så skulle vi kunna ha den för detta också. Men visst, man kan fortsätta med kreditkort. Hur löser man det här för användaren? Vilken upplevelse får du, och är det så att det känns bra att dina uppgifter sprids hur som helst? Vilka uppgifter sprids? Ser du det? Ja, det är ju en av poängerna, att du ska få en tydlig bild av vilka uppgifter som förmedlas. Personnummer behöver till exempel inte alls spridas. Det kan vara någon typ av annan identitet. Och du får information om det i displayen. Du ska kunna se då i vad det nu är, dialogrutan eller någonting i datorn, att ja, nu får de veta vem jag är. De får veta varifrån jag kommer, vilket land och vilken ort till exempel eller någonting sånt. Och då får du säga att du okejar det eller att du inte godkänner det. Och det är ju viktigt att se den informationen, för det är ju en form av tillit. Och det finns ju många fortfarande som känner att varför ska personnumret finnas med överallt i svenska handlingar? Så att det är en viktig faktor. Sen är det ju det här att det måste vara enkelt. Flera av er har säkert provat att göra köp på internet där man numera får upp allt som oftast en liten ruta där banken ber en signera. Och den lösningen är ju ofta på ditt eget språk, och det är ju anpassat, du ser vilken bank det är och vilket kort det är. Och det gör ju också att tilliten ökar, för du förstår språket, du ser att den här lösningen kommer därifrån som jag tillhör, den banken jag tillhör, så att säga. Det är också viktigt att vara tydlig med när detta kommer att utföras. Alltså, när kommer dokumentet att vara mottaget? Får jag en bekräftelse på det? Sådana saker också. Och då är ju frågan övervakning då. Hur kommer jag som användare att känna att den här informationen blir tillgänglig? Ja, alltså kreditkorten används mer och mer. Och de flesta livsmedelskedjor idag, de vet väldigt mycket om oss. Och den används, den informationen, till exempel i marknadsföring. Och det kanske inget vi har tänkt på eller reagerat på, men det är precis lika mycket information om vilka köpvanor vi har, vilka vi är som människor och vad vi tycker om att göra. Så att de delarna ska vi undvika att bli övervakade, så får vi återgå till kontanter. Och jag tror kommer hända här framöver, det är att vi kommer få en period där vi inte vet vem vill ta första steget, och sen vill väldigt många göra det. Så frågan är vem av er vill ta första steget? Tack. Så där.
Då ska vi se, då kan alla i panelen komma fram hit och så ska vi öppna för en diskussion. Då skulle jag vilja be er att när ni får micken och vill ha ordet så får ni gärna presentera i kort med namn och varifrån ni kommer, så vet vi andra det också. Så är det någon som vill ha ordet innan jag ställer min första fråga? Nej. Både Per och Mikael var inne på det här med att det finns en tanke här att den tekniska lösningen som man nu strävar efter, den här federerade lösningen, ska kunna ge upphov till nya tjänster både i offentlig sektor och privat sektor. Vad finns det som talar för att det verkligen ska bli så? Att man med den här nya tekniken kommer få se nya tjänster växa fram? Fredrik? Ska vi se om det? Jo. Det finns en hel del som talar för det. Dels så har vi tittat på hur affärsmodellen ser ut i den offentliga sektorn. Som Micke var inne på, så har man erbjudit startpaket till kommuner och alltså all typ av som att säga, bränsle egentligen för att de ska komma igång. Men ändå har det inte hänt. Och om man är ute och tittar och frågar de här, vad är det som förhindrar, så är det naturligtvis så att identifiera någon process, det kostar pengar i sin tur, men att sedan göra integrationen mot den här e-legitimationslösningen som finns idag är ytterligare en tröskel. Det är ganska mycket jobb med att komma igång med det. Medan man ser att med de befintliga så här IDM-lösningarna som man redan använder, så finns stöd för samhället till exempel. Så det betyder att steget för att faktiskt komma igång och köra igång det här med en federativ modell är väsentligt lägre än att integrera den andra lösningen som finns idag. Då. Handlar det mycket om att det blir en standardiserad lösning som kommer finnas på alla nivåer i både offentlig och privat sektor? Då? Det handlar om att det blir enklare att komma igång egentligen. Och vi hoppas ju också att en större spridning gör att fler använder e-legitimationen som en naturlig del egentligen av att göra sina ärenden och så vidare. Då. Så att det är lite av ett ekosystem som egentligen ska förhoppningsvis få en liten vitamininjektion och ta till nästa steg. Ja, jo, men det mest intressanta med den federerade tanken, det är väl just att det blir en enhetlighet och en standard mot förlitande part. Och sen hos användaren så kan det då vara olika former av e-legitimationer som är ursprunget till det identitetsintyg som hanteras. Ja, hej. Hörs jag? Andreas Nilsson heter jag. Jag har jobbat lite med Fredrik i utredningen. Jag har några korta kommentarer kring deldiskussioner som har varit. För det första skulle jag vilja påpeka att en av de stora, kring vad som är bra för de förlitande parterna. En av de stora förändringarna är att man förflyttar själva autentiseringen från den förlitade parten till en part, till då identitetsutfärdaren. Det finns egentligen ingen poäng med att alla förlitande parter ska autentisera användarna. Det är själva tanken med federativ inloggning. Jag ville bara liksom klargöra det. Sen, precis som Fredrik säger, så är det så att det är svårt för förlitande parter att komma igång, och inte bara i integrationen med OSIF-protokoll och så vidare, utan man måste sköta support, man måste hantera alla användare som väljer fel lösning, eftersom man måste välja en viss typ av e-legitimation, och istället för att till exempel kunna välja sin hemorganisation som kanske en stor stad som utfärdar legitimationer eller en annan typ av, så det måste ju inte heller vara exakt de legitimationer som vi har idag. Det sista jag skulle vilja säga är att, som inte riktigt har tagits upp idag, är kommunikationen med andra länder och vilka vägar som man väljer att arbeta med. Inte bara med standarder utan även hur man tänker i e-legitimationsfrågor. Om man tittar på hur det ser ut idag så är trenden i många länder att man går mot federativa lösningar. Bland annat därför att man kan utbyta den här typen av elektroniska intyg över landsgränser, medan om man tittar på signeringslösningarna idag och identifieringslösningarna med PKI, så kan man inte göra det när man har landspecifika hierarkier.
ja, det var bara några kommentarer. Jag håller naturligtvis med dig i allt du säger. Och att det blir lättare för förlitande parter då, det eftersträvar vi ju alla. Och i bankerna i sin roll som utfärdare eftersträvar ju självklart det också. Och vad jag mest vill påpeka med det jag sa tidigare också, att det finns en risk här för att vi inte ser skogen för alla träden. Just att vi ser bara till e-legitimation-delen som en isolerad del i detta med att tillhandahålla e-tjänster. Och den stora delen är oftast att hela verksamheten i övrigt måste kunna vara anpassad för att tillhandahålla tjänsterna elektroniskt. Så att visst, e-legitimationen är viktig här, men den är endast en del i det hela. Eva? Jag kan bara lägga till när det gäller vad man gör utomlands, att ett av e-legitimationsnämndens uppdrag är ju att omvärldsbevaka och följa och eventuellt påverka internationella standard också då. Den lilla nämnden har det uppdraget också då, då. Så det är också en utmaning. Varsågod. Hej. Hallå, hörs jag? Britta Johansson heter jag. Jag kommer från Posten. Och jag skulle vilja hoppa tillbaka till, jag tror det var Fredrik som sa alldeles i början här, att staten har med råge fått tillbaka vad man har satsat. Är det någon här som vet hur mycket staten faktiskt har satsat på att få fram det som finns idag? Och då menar jag inte vad alla leverantörer har satsat, utan vad staten faktiskt har satsat. Har ni tittat på det? Ja, jag kan svara. Jag ska inte säga att jag personligen vet, för jag är inte en av dem som har undersökt det. Men man har tittat på vilken liksom, kostnadsmassa som då Kammarkollegiet har avdelat för just liksom, elektronisk identifiering under ett antal år. Sen när vi har pratat med olika parter så visar det sig att den stämmer inte riktigt här eller där, för att det ingår det och det och, som inte har med e-legitimation att göra och så vidare. Men man kan väl säga att någonstans mellan, siffrorna har varierat mellan 20 och 70 miljoner om året. Någonstans där har häradet under de åren som man använt. Jag heter Sten Arvidsson, jobbar nu med på Affinator och Konsult, men jag var med en gång när vi började diskussionen med Riksskatteverket 1999. Och jag kan inte låta bli att le lite glatt och konstatera att den lösning som nu föreslås, ja, det är faktiskt den lösning vi föreslog staten 2000, och man då avvisade, för den var ju, man kunde inte signera med den. Så att det intressanta frågan här tycker jag nu är, håller signeringstjänsten och fungerar det, och behöver man signera så ofta som man säger? Det är ju viktiga frågor att klarlägga. Och det tycker jag kan vara lite synd att utredningen inte ägnade mer tid åt den frågan innan man gick in och tekniskt specificerade. Sen tycker jag att när det gäller infrastrukturfrågan så för ni resonemanget att man ska bygga en motsvarande infrastruktur på den privata sidan. Jag har svårt att se det på det sättet, därför att vi ska ha en infrastruktur för hela samhället. Alltså överst så ska reglerna för svensk e-legitimation ligga. Sen därunder har man federationspolicy för den offentliga sektorn, federationspolicy för någon annan sektor. Och jag tror inte det är speciellt svårt att åstadkomma det, för väldigt mycket i det som skrivs i utredningen så står det ju, eller det är ju generellt, men man inleder väldigt ofta med att för den offentliga sektorn gäller, när man lika bra skulle kunna skrivit för att man ska få kalla något svensk e-legitimation så gäller följande. Så jag skulle vilja skära loss allt som är generellt och lägga det på en egen nivå, och sen så tillämpar man det i olika federationer eller i andra konstellationer. Då skulle man vinna oerhört mycket. Kan vi börja med den sista bollen där om den privata och det offentliga, Eva? Det var väl en taktisk skrivning av utredaren att skriva på det sättet. Det kanske är lite för mätet att skriva att den privata sektorn ska ingå i samma gemensamma infrastruktur som den offentliga i själva utredningen. Men däremot så ser utredaren naturligtvis att om det kommer in remissvar som pekar på att det här ska vara en gemensam infrastruktur för både statliga och offentliga, eller vad säger jag, offentliga och privata, så välkomnas det.
Jag kan ju svara på den andra synpunkten då, lite grann, som gäller signeringen. Och det är naturligtvis så att vi har, inte jag men andra delar av arbetsgruppen, har grävt i detta med hur en signering känns och vilken juridisk status en sån kan tänkas ha. Och vi ser att sån här tjänst betraktas som okej utomlands i många avseenden. Med central signering används i våra grannländer bland annat. Och då, det finns skrivningar i direktiven och som gör att vi tror att detta är en framkomlig väg, annars skulle det liksom inte föreslagits överhuvudtaget. Sen är det ett stort steg för våra advokater att skriva att det faktiskt är okej. Det kräver mycket mer arbete och insyn i det. Sen är det detta med behovet av signaturer också, där man ju då kan konstatera att i vissa sektorer till exempel, där du jobbar i banksektorn, så är behovet av signaturer större än i många andra sammanhang. För gemene man i de vardagsärenden som man utför egentligen, så finns det en bisats i socialförsäkringslagen som säger att om du ska ansöka om en förmån på heder och samvete så ska detta ske med en elektronisk signatur. Det står inte ens att det ska vara en avancerad elektronisk signatur enligt signaturlagen, men det ska vara en signatur. Bortsett det så förekommer det egentligen bara i konsumentkreditlagen och sen är det förvaltningsrätt resten. Så att behovet av signaturerna är egentligen väldigt begränsat. Men för vissa sektorer är det viktigare än för andra kanske. Tack så mycket. Elisa Roszkowska-Öberg heter jag, är riksdagsledamot och tänkte svara på din fråga hur mycket staten satsar också på det. Det är en satsning på 75 miljoner kronor på strategiska e-förvaltningsprojekt som det heter. Och det handlar framförallt om e-legitimationer, alltså inte bara det. Och under åren 2011 till 2013 vill regeringen också tillföra 25 miljoner kronor om året för att ytterligare driva upp farten i e-förvaltningsarbetet. Alltså det handlar mycket mer om e-förvaltningsarbetet, och här får vi inte glömma att det är även att driva olika myndigheter som Skatteverket, som e-delegationen, som e-legitimationsnämnden. Det stödjer också utvecklingen av e-förvaltningen och svenska e-legitimationer. Sen vill jag också påminna om pågående samtal som vår IT-infrastrukturminister för med hela branschen och alla andra som vill lämna synpunkter angående den digitala agendan som ska tas fram under året. Och efter den här digitala agendan är det också sannolikt att det kommer mer skarpa förslag och lösningar på olika områden, inte minst när det gäller e-förvaltningsområdet. Tack. En målsättning här är ju att den här nya infrastrukturen ska kunna finnas på plats någon gång under nästa vår för att kunna existera parallellt med de befintliga lösningarna. Vad finns det för hinder på vägen för att man ska liksom kunna lyckas med den ambitionen att ha en teknisk infrastruktur i drift? Ja, man ska väl inte peka på alla hinder, men det finns ju ett antal som jag nämnde då förut, att det förutsätter ju att det här förslaget om valfrihetssystem och den nya lagen faktiskt klubbas av riksdagen, och riksdagen styr ju sig själva och vi är ju avhängiga av deras tidsplaner. Och det är ju då också svårt att sätta igång något väldigt konkret implementeringsjobb innan vi vet åt vilket håll det lutar. Då. Så det är ju en stor bit. Sen är det ju då även för övriga, som jag nämnde också, övergångsproblematiken. Det är ju inte bara skruva om en kran eller något sånt där, utan dels har ju då identitetsutfärdarna ett arbete att göra, men även det offentliga, de som har befintliga lösningar, de har ju ett en utveckling, och de måste utforma sina system som passar in i den nya infrastrukturen, och det gör man ju inte heller över en natt då. Så det är ju stora delar och bitar i det här som måste vara på plats innan vi kan gå igång. Men det här ligger ju ett arbete i att titta på övergångsplanen,
utreda vissa bitar. Vi har ju nämnt det här med signering. Signeringstjänsten är inte riktigt utrett klart i utredningen. Måste studeras vidare. Är den hållbar? Är den rättssäker? Och så vidare. Så det finns många stora bitar i det här innan det är på plats allting. Per? Jag har egentligen en fråga till utredningsrepresentant här också. Vad jag har förstått, ni ska ju utöver att, så att säga, ansvara för regelverket och förvalta det, också sköta driften då av de register som behövs i den här infrastrukturen. Men det står också i utredningen att ni kommer tillhandahålla, nämnden ska tillhandahålla tekniskt stöd till e-tjänsteleverantörerna. En fråga då är ju, vad är det för typ av tekniskt stöd? Är det så att säga en paketlösning att en kommun ska kunna knacka på dörren till legitimationsnämnden och sen är det bara jacka in och köra? Eller är det så det är tänkt? Jag kan väl svara på några. Dels vill jag vara tydlig med, jag har inte själv varit med i utredningen. Utan jag kom som kansliansvarig den 10 januari i år, så jag har inte deltagit i själva utredningsarbetet. Däremot nämndens ordförande är ju då Stig Jönsson som var utredare, så han har ju varit med i utredningen. Jag kan inte svara riktigt på det här tekniska stödet. Det stämmer ju det här med registertjänster. Om vi säger så här, utredningen lägger fram ett förslag och då det förslaget pekar på att e-legitimationsnämnden ska handhålla de här registertjänsterna och någonting som kallas anvisningstjänst och även den här signeringstjänsten. Så det är ju naturligtvis någonting då om remissinstanser och riksdag och så vidare tycker det här, så är ju det som ska byggas upp. Sen när det gäller exakt tekniskt stöd till e-tjänsteleverantörer, det kanske Fredrik som har varit med i utredningen kan beskriva vad det står i utredningen och vad som menas med det. Ja. Nej, det är faktiskt inte klarlagt på något sätt exakt vilken nivå det sker. Det grundläggande är ju naturligtvis att det ska finnas specifikationer och man ska kunna få reda på dem på ett vettigt sätt. Mm. Sen handlar det väldigt mycket om nämndens finansiering är inte klar, så man vet liksom inte vilka resurser som kan sättas till på det området. Okay. Jag heter Kristina Jonsson och är sekreterare i ISOC SE. Jag har ett förflutet på KTH som säkerhetssamordnare. Jag har varit involverad rätt mycket med Posten och flera när det gäller det här 1999 års utveckling. Men det var inte min fråga. Min fråga är, nu talar om vanliga användare och nivåer. Och jag menar, som en vanlig användare har jag så många olika roller. Och hur kan jag då, ska ha flera kort för varje roll? Eller ett kort för varje roll. Eller kan man lägga in hur mycket, uppdatera sitt kort så att säga för olika ambitioner. Vi hör det här om inpassering till exempel. Vi hör, ja, det finns många roller. Hur är det tänkt? Ja, till att börja med då så är det ju tänkt att det inte nödvändigtvis måste vara ett kort. Utan det kanske är så här att du har ett kort när du ska ta ett lån och sen så kanske du har ett PIN-kort när du ska kolla ditt saldo. Alltså, vi är redan idag egentligen vana vid att kunna använda olika metoder beroende på vad vi vill göra för någonting. Så att nu var det ett, ska jag säga, ett lite raljerande exempel, men jag menar det handlar kanske om att du måste ha en hård e-legitimation för att kunna göra någonting som till exempel kräver att ta ett lån eller liknande, men du kan använda din mobiltelefon med något engångslösenord för att göra alla andra typer av myndighetsärenden. Så att hur man utökar tjänsterna från sitt kort eller någonting. Hur får jag legitimation till att göra de olika grejer som jag vill göra? Eller förväntas göra? Signera till exempel? Mikael? Ja, men har ju pratat om att man ska kunna ha olika profiler. Att man ska kunna ha en privat och en professionell till exempel. Och det kan ju vara på samma identitet. Det är liksom bara två olika sidor. Nu förstår jag frågan bättre. I det här fallet så är det så att i det sammanhang som den här inloggningen görs med hjälp av identitetsleverantören här, IDP-förfarandet, så finns det redan från början. I det här fallet så är det så till exempel att du ska agera i din tjänsteroll. När anropet går till identitetsleverantören att få det här intyget så talar de om att nu vill jag veta
vilken organisation den här personen företräder. Jag vill inte veta personnumret eller vad det nu är. Så att i varje sån relation så sätts de här. Men det här måste ju betyda ett avsevärt administrativt arbete för att upprätthålla de här rollerna. Hur har ni tänkt där? Ja, det är ju så här också att i utredningen så finns någonting som vi kallar för attributsutfärdare också. Som innebär att det exemplet som lyfts fram är till exempel Bolagsverket som ändå sitter på alla bolag och dess företrädare i det här landet. Om du ska företräda ditt bolag så hämtas informationen direkt från Bolagsverket så att inte alla utfärdare i sin tur behöver underhålla all den här informationen. Då. Så att, det är så det är tänkt att fungera. Det är en distribuerad modell där alla underhåller sin egen information och man får tala tjänster till andra håll. Man får tala om vilken information man behöver. Användaren får möjlighet att se vilken information som släpps och vilken roll det är som ska användas. Så att, det är inte en enda punkt man administrerar allting det här utan all den här informationen finns redan. Ja, man kan väl säga så här att man bryter loss rollen från identiteten och gör det till två separata entiteter. Och det är ju en väldig styrka för då blir det mycket mer flexibelt. Då hade vi en fråga här nere. Ja, hörs det här? Jag heter Göran Sebyr. Jag representerar den marknad som har bidragit till den framgångssaga Fredrik inledde med. Närmare bestämt Swedbank då. Och jag skulle vilja fundera lite eller fråga lite om problembeskrivningen som ni återkommer till. Men först tänkte jag hänga på Brittas fråga här om kostnader. Jag vet ju vad marknaden har lagt ut på e-legitimation under de här 10 åren som vi har funnits. Och jag vet också att hur mycket vi har fått tillbaka på de investeringar vi har gjort. Och det är inte så där väldigt som man skryter över då. Och nu står vi inför nya kostnader för att anpassa oss. Men det är en annan fråga. I beskrivningarna här så säger ni att det här förslaget ska lösa ett antal problem. Det finns angivet att man till exempel inte möter marknadens krav och behov. Men jag vill ändå påpeka att den lösning som finns nu, den är ändå kravställd av myndigheterna någonstans i början på 2000-talet. Och vi har levererat det som har efterfrågats med de den karaktär och de begränsningar som finns. Jag ser då därför väldigt positivt på att e-legitimationsnämnden nu inrättas och då kan vara den samlande kravställaren på hur det egentligen ska se ut. Men åter till problembeskrivningen. Värvas rapporter, det som e-legitimationsutredningen har skrivit. Jag tror även Thomas Bok nämner ett antal problem. De har upprepats så pass många gånger nu så att de nästan uppfattas som sanningar, de här problemen. Men jag skulle ändå vilja fråga dig, Fredrik, vad har ni gjort för arbete för att verkligen säkerställa att de problem ni försöker lösa, att de ser ut som de gör och att de lösningar ni nu siktar mot verkligen löser de problem som finns där? Per kommenterade ju det här och du svarade också på det att det är inte bara e-legitimationen som är det stora trixet för att få fart på e-förvaltningen. Utan det är att faktiskt att på något listigt samordnat sätt göra tjänsterna nåbara för svenska medborgare. Och sen som liksom grädden på moset kunna använda en vettig e-legitimation för att legitimera sig och att göra underskrifter. Men problembeskrivningen, hur pass väl förankrad är den, känner du? Ja. Det är ju så här också att i utredningen så har vi ett kommittédirektiv att förhålla oss till där problembeskrivningen finns egentligen uppmålad. Alltså så här, det här och det här ska vi lösa och vi har de här kraven på en framtida lösning. Vad vi ska vidare. Och det är ju det vi har fått utgå ifrån i utredningen. Så är det naturligtvis. Sen har du absolut en poäng i att det finns en massa upplevda problem som på något sätt måste lösas eller som väljer att lösas på olika sätt. Och en del av de här bekymren kan man väl ändå se härrör från faktiska saker som att användare upplever det som ett hinder, tekniskt hinder, kan göras enklare, det kan göras enklare integration och så vidare. Så att
svaret är egentligen, för utredningens väl och ve så är det ju kommittédirektivet som gäller. Ja. Jan Flodin, ICE och SE. En helt annan fråga. Jag inser behovet men inte så bevandrad just den här tekniken. Har jag uppfattat rätt att den här principen och det här systemet inte nödvändigtvis förutsätter att jag måste ha en webbläsare? Kan jag alltså i princip, vi vet inte vad som händer i framtiden och våra webb är bara en del av internet, ha ett litet program som snurrar i min apparat som jag har i handen och med vars hjälp jag kan identifiera mig och få de funktioner som den här tekniken medger? Eller måste jag ha en webbläsare som idag? Det är en sanning med modifikation. Alltså när vi pratar om SAML så pratar vi oftast om webbprofiler i det här sammanhanget. Men det finns ingenting som egentligen hindrar att samma meddelande, samma här intygen och allting sånt där sker i andra sammanhang. Vad det nu är för typ av applikation. Men jag menar, det, utan tvekan så är det ju ur webben som man siktar på. Men det går att tillämpa den här tekniken i andra sammanhang också. Jag har en fråga till Eva när det gäller remisshanteringen utav den här remissen som ni har lagt ut. Kommer ni från nämnden att ha någon hearing eller något möte eller någon information allmänt till alla oss som vill svara på den här remissen och liksom förklara och gå igenom det? Eller är det bara en pappershantering ni har tänkt er framgent? Först och främst så är det ju då näringsdepartementet som har skickat ut den på remiss och det är inte e-legitimationsnämnden. Men som svar på din fråga så kommer det bli, näringsdepartementet kommer skicka ut en inbjudan till en hearing till den 29 mars. Och den kommer ju gå då till remissinstanserna, men även andra blir ju inbjudna. Ja, Göran Melvås från Cortego, jag var också med då 99 och kanske även den upphandlingen som var innan den som BankID vann. Min fråga är egentligen, man pratar så mycket om hur nuvarande lösning fungerar, men man har helt och hållet valt att inte diskutera infratjänstlösningen. Som min erfarenhet utifrån fältet att nästan alla nya kommuner och nya tjänster som kommer till använder den lösningen som redan är SAML 2-baserad. Är inte det ett bra sätt åtminstone att överbrygga fram tills den här nya lösningen kommer? Är inte en bra lösning för att göra sig så förberedd som möjligt för det som eventuellt kommer? Ja, alltså det är ju ingenting i det som vi föreslår som motsäger det du säger. För det är ju samma sak. Det är samma sak, ja. Men på det sikt vill man ju att det här ska ske distribuerat istället för genom ett nålsöga som infratjänsten. Men man tar ju den lösningen som redan finns och redan är i drift. Den löser ju många av de problem som har varit i den gamla lösningen. Att det har varit lite jobbigt för de som har haft en tjänst att sätta upp allt OSIF-grejerna. Så är det bra komplement fram tills den nya lösningen. Ja, och jag upplever ju att de flesta nya tjänster går via infratjänsten då för att underlätta en sån integration. Och den typen av tekniskt stöd, det är väl inget som säger att inte det kommer behövas i en ny lösning så att säga. Ja, jag heter Björn Lindberg, kommer från Ekelöv och har haft en del med det här att göra en gång en grå forntid i Allterminalprojektet. Jag har en fråga som jag har ställt några andra gånger i sådana här sammanhang, och det är ju relationen till behovet som vi medborgare har och kan ha, medborgare till medborgare, alltså inte den affärsmodellen i sociala medier eller i, kanske till och med kryptera post eller något. Finns det här med i den här utredningen, den aspekten? Nej, det gör det egentligen inte. Vi ser det lite grann som ett frikopplat problem faktiskt. Alltså man får ändå koncentrera sig lite grann på vad det är vi ska lösa, och det vi har vårt kommittédirektiv som målar ut vissa saker som det här ska lösningen klara av, och den är ju myndighetscentrerad även om vi hoppas att vi kan tillämpa den här i näringslivet också. Så att med hjälp av
de här avgränsningarna så kommer vi ju framåt. Okej, nej, det jag var ute efter var ju att det var varken myndigheterna eller näringslivet utan medborgarna själva. Då. Men det, är ju, det har ju globala perspektiv och infrastrukturella perspektiv. Men jag ska ställa frågan. Tim Nilma. Jag undrar hur ni har tittat någonting på trustmodellen, det vill säga att man kan specificera de olika IDP:erna på trustnivåer. Till exempel så om jag ska göra en sak mot en medborgare till exempel som vi hörde alldeles nyss eller mot en fristående skola till exempel så vill jag ha en IDP-partner som jag tycker är godkänd. Både jag som medborgare men även jag som tjänsteleverantör. Det vill säga att till exempel kanske en Skatteverket för deklarationen kräver att det är en viss IDP och med en viss trustnivå. Medan gatuköket nere på hörnet när jag ska handla med mitt e-ID istället för att använda mitt Visakort så kan jag använda en annan typ av trustpartner som till exempel skulle kunna vara min bank eller ja, kanske bara en annan kommersiell aktör som PayPal eller någonting annat. Ja, alltså vi har ju, även om vi definierar svensk e-legitimation till att vara en viss tillitsnivå som vi kallar det då, uppfyller vissa säkerhetskrav och kan naturligtvis utfärdas av vem som helst som uppfyller de här kraven, så har vi också på kartan ritat in nivåer under och över. Så att PayPal skulle ju kunna ge ut till exempel identiteter som ligger på nivån under då, som du kan använda i de allra flesta sammanhang. Till exempel, nu är det inte definierat exakt vad den nivån är eller någonting sånt där. Det är inte en svensk e-legitimation, inte ens definierat spikat liksom, utan det är någonting som man harmoniserar med internationell standard. Men tanken är ju naturligtvis att den här infrastrukturen ska kunna stödja de här nivåerna om det visar sig att behovet uppträder. Dario Franceschi, Nätrocket HV. Jag hade egentligen samma fråga, men att spinna vidare på den då, så undrar jag, vad krävs för att bli en identitetsprovider om man vill ge någon form av enklare trust? Om man säger att jag skulle vilja identifiera mina användare genom att kunna validera att det sitter en kille bakom den här e-postadressen till exempel. Något så extremt enkelt. Vad skulle det innebära för mig? Skulle det innebära en väldigt stor kostnad eller... Alltså det är svårt att säga eftersom vi inte ens vet vilken nivå, alltså vilka krav som appliceras på de olika nivåerna. Men om jag tillåter mig att få gissa lite grann och se så på de lägre nivåerna så tror jag att det handlar om administrativ kostnad för att kunna ansluta sig och få den här metainformationen distribuerad mellan sig. Det finns till och med en prislista längst bak i utredningen som anger då för utfärdare av svensk e-legitimation som ändå har utsatta för tillsyn då, alltså det är en del av detta. På en lägre nivå så kanske inte den här tillsynen finns och då kan man förvänta sig en ännu lägre anslutningskostnad. Så att, det är nästan symboliska summor som vi föreslår i alla fall, sen vet man aldrig hur det blir. Då har jag en fråga här nere. Stig Becker heter jag från Hjälpmedelsinstitutet. Vart fjärde år så har vi allmänna val i Sverige och ibland har vi lokala referendum i enskilda kommuner. Och vi har ett valsystem i Sverige som jag tycker är ganska ålderdomligt och bygger på ganska gammalmodig teknik. Vilket gör att rösta är ibland lite svårt för många. Användbarheten är låg och tillgängligheten är lite låg. Enligt valmyndigheten så är det här med elektronisk röstning då någonting som försvåras av att vi inte har haft ett e-legitimationssystem som är allmänt för alla medborgare. Men samtidigt skulle säkert elektronisk röstning underlätta för många. Och det förekommer också i andra länder. Nu är min fråga till Fredrik och utredningen och kanske också till e-legitimationsnämnden. Har man funderat på, skapar det här systemet med federativa lösningar, skapar det förutsättningar för att vi kan få e-rösta i Sverige? Ja, alltså, jag
tror hittills att det har mer varit en inställningsfråga att man e-röstar eller inte. Alltså, litar man på e-röster och så vidare, och då introducerar man en del upplevda osäkerhetsaspekter i liksom rösträkningar och så vidare, även om jag tror att man skulle kunna göra det minst lika bra som man gör den manuella. Det här systemet skulle ju definitivt medge att man e-röstar, och det skulle också medge att man kan utforma e-legitimationshandlingar som passar till exempel synskadade bättre än de som finns idag och liknande. Så att jag tycker definitivt att detta är ett lämpligt användningsområde av en sån här e-legitimation. Då får vi låta det bli den sista frågan. Vill Lennart säga några ord innan vi avslutar här? Ja, först ska jag tacka alla som kom hit och säga att det är oerhört roligt. När vi har den här typen av gratis seminarier brukar vi iskallt räkna med att ungefär 20% av de som anmäler sig inte kommer. Idag tror jag faktiskt vi är fler här än vad som anmälde sig. Sånt är kul, även om det blev lite trångt. Sen tänkte jag också naturligtvis säga att vi har redan hört här att Näringsdepartementet kommer att ha en hearing om det här. Var det 29 mars tyckte jag hörde. Frågan kommer leva vidare. Jag kan nästan garantera att den dyker upp på internetdagarna i höst också. .se, stora konferens 21-23 november. Så att vi ska hålla grytan kokande. Och sist men inte minst, så ett varmt tack till talare, till moderatorn, till Anders här, till Måns som har sänt ut oss över världen. Tack ska ni ha och välkomna åter.